viktigaste hoppfulla, det är ju att vi är nästan säkra på att vi inte kommer göra Köpenhamnsmisstaget. Och det beror på det enkla faktumet, och det är en slump, att stats- och regeringschefer faktiskt kommer att träffas 3 gånger i år och prata om mänsklighetens framtid på en hållbar planet. Och det är fantastiskt, för det innebär att vi liksom får chans att konfigurera och kämpa med och jobba med allt från Stefan Löfven till Angela Merkel till Xi Jinping till Obama och Dilma Rousseff och så vidare. Först i Addis i juli, förra veckan i New York och så i Paris i december. Och ni anar inte hur viktigt det var att 193 stats- och regeringschefer fick lyssna på påven Francis i generalförsamlingen förra veckan. Alltså det var en halleluja stämning i generalförsamlingen, för att tala liksom bokstavligt. Han griper tag i den här frågan på ett sätt som är alldeles oerhört. Han är helt och hållet kalibrerad i vetenskapen. Och sen så tar han förstås ett otroligt djupt etiskt ansvar och säger i klarspråk att mänskligheten hotar skapelsen. Vi har inte rätt, men vi har också ett ansvar att förvalta skapelsen. Och alla medmänniskor har samma etiska, moraliska rätt till en god framtid på jorden. Och nu gäller det att vi alla samlas, håller händer för att klara en hoppfull resa till en hållbar framtid. Och hans huvudbudskap var i princip att nu är det dags att transformera våra drömmar till verklig action. Och det skapar en sån positiv stämning att många länder till och med valde att under den här veckan att till och med toppa upp sina klimatlöften. Och det skapar en helt ny vind i klimatsamtalet. Och det är inte bara påven som skapar det, utan jag tror att både vi känner, alla vi i det här rummet känner att det blåser en ny vind när det gäller klimatsamtalet i världen. Jag menar, kom ihåg att det absolut mest använda ordet i klimatförhandlingarna, det är burden. Det är börda. Alltså det är burden sharing agenda. Va? Du sitter i din skyttegrav, Svante, jag sitter i din skyttegrav, Svante, jag. Och så försvarar vi våra länder. Och så ska vi hem med den bästa dealen som ska kosta så lite som möjligt. Och det har förändrats i grunden från ett samtal om att hur mycket vi ska uppoffra till ett samtal om de möjligheter som finns i en transformation till en fossilfri värld. När John Kerry idag försvarar USAs, får man nog ändå säga, väldigt ambitiösa målbild med 32% utsläppsminskning till 2030 jämfört med 2005. Kom ihåg, alltså på 25 år 30% utsläppsminskning. Vi börjar närma oss en amerikansk ambition som är transformativ. Då säger han, anledningen till att vi gör det här är självfallet för att minska klimatrisker. Som han argumenterar, inte för ett miljöperspektiv, utan för ett säkerhetsperspektiv. Vi kan inte acceptera att ha en destabilisering av nationer på grund av klimatet som riskerar amerikansk säkerhet. Och sen säger han, anledningen till att det här är en positiv agenda är att det är världens största marknad som öppnar sig. En 6-7 triljarder US-dollar marknad för transformationen till en fossilfri värld. En marknad som är mycket, mycket större än den marknaden som öppnade sig 1990 när vi gick in i interneteran. Det är den amerikanska argumentationen. Och sen kommer president Obama upp och säger någonting som jag fullständigt håller med om. Världen har redan tippat över till en logik där hållbarhet är vägen till framgång. Problemet är inte att vi inte gör saker. I princip alla länder gör saker. Till och med Indien basonerar stolt över sina stora investeringar i vindkraftverk. Alla inser att även om vi sopar vetenskapen åt sidan så är vi snart 10 miljarder människor där vi inte har 1,5 utan 4, 5, 6 miljarder personer med medelinkomst som motsvarar en genomsnittlig europé med alla samma rätt till god välfärd. I en sån värld, alldeles oavsett de vetenskapliga riskerna eller riskerna som vi ser från vetenskapen, så måste vi dela på de begränsade resurserna vi har på denna lilla, lilla planet när vi har gått och blivit en så stor värld. Så att det är ingen tvekan om att vi har tippat över. Poängen är bara att det går alldeles för långsamt. Men det är en mycket, mycket bättre plats att vara. Det vill säga att vi har förflyttat oss från en situation där vi var tvungna, alla oss i rummet, att kämpa med en diskussion om huruvida vi har ett problem. Och huruvida det här problemet är tillräckligt stort för att vi verkligen måste agera. Till att idag ha ett samtal om hur kan vi öka takten? Hur kan vi se till att verkligen få en transformativ förändring? Jag tycker att det största problemet idag är att våra politiska ledare förstår, respekterar forskningen, men har inte riktigt insett att det är en revolution. Det är en transformation som går i en takt som innebär att det handlar om ett helt nytt projekt Sverige.
Alltså transformationen till en fossilfri välfärdsnation Sverige till 2030 är en transformativ resa av en enorm magnitud. Så det är det som kvarstår. Men förra veckan så var det skäl att fira. Det var verkligen det. Alltså att världens ledare skrev på det nya ramverket, de globala målen för hållbar utvecklingen, var en enorm framgång. Kom ihåg att det här är slutpunkten på den största konsultation som någonsin har hållits i världen. Från 2012 till idag, 194 länder som kom överens om ett nytt ramverk som explicit innebär att vi ska radera fattigdom, radera hunger, ha god välfärd i en universal agenda som gäller alla länder på jorden inom planetens gränser. Det här är enastående. Det är ett enormt steg från de gamla millenniemålen och ett väldigt stort steg från vår gamla, eller låt oss säga då vår numera obsoleta definition på hållbar utveckling, som fortfarande har handlat väldigt mycket om tänk globalt men agera lokalt, ha välfärd, ekonomisk tillväxt och minimera miljöpåverkan. Nu handlar det mycket mer om, eller helt och hållet om, åtminstone på pappret, att säkra välfärden inom hårt satta globala miljömål. Det är en enorm framgång. Nu ska ju förstås det här att implementeras, och det är den stora utmaningen. Men statsrådschefer har kämpat med det här och de har skrivit under på det och de är alltså jätteväl förberedda för att komma till Paris. Och det innebär att resan fram till Paris nu handlar, tycker jag, om att fortsätta hålla trycket. Och jag ska avsluta där, Svante, bara med att säga två ord om det här med trycket. Den känslan jag har, jag tror vi alla delar det, är att i och med att det blåser en ny vind, det är mera möjligheternas vind som måste puffas av riskbilden, så att vi måste lägga den vetenskapliga riskbilden att de här katastrofala konsekvenserna som mänskligheten står inför om vi inte gör någonting måste vi ha på bordet, docka dem med möjligheterna. Och i och med att det är så våra politiska ledare allt mer ser diskussionen, så tror jag att trycket underifrån opinionsmässigt är viktigare än någonsin. Det kan ju visa sig lite paradoxalt, men det beror alltså på att jag tror vi är så nära nu att tippa de här besluten i rätt riktning. Så att du vet, vi börjar segla förslör, och vad vi kan göra är att liksom se till att det blåser lite hårdare på det här seglet, så att Stefan Löfven och Margot Wallström och alla politiska ledare i världen känner att de verkligen har vårt stöd. Ni har ett mandat att agera. Vi har ju vetenskapligt gett det här stödet genom att ta fram ett Earth Statement som är, tycker jag, idag världens bästa vetenskapliga sammanfattning av vad som behöver hända i Paris. Det är 8 punkter, det är inga överraskningar för er. Vad är det som är unikt med det här Earth Statement? Ja, det är att vi tar fram det från forskarhåll, men sen har vi bjudit in religiösa ledare, celebriteter, borgmästare från alla stora städer, företagsledare, sportpersoner, ungdomsledare, att alla skriva på det här Earth Statement. Och vi vill ha det så brett som möjligt för att vi ska kunna hålla händer och säga: ni har, kära ledare i världen, ett mandat att agera. Och jag tycker, jag vet att du också håller med om det, Svante, att det som är mest spännande idag, det är ju att näringslivet har tagit rygg på forskningen på ett sätt som är alldeles enastående. Alltså jag kan inte hitta en enda seriös företagsledare idag som inte säger: vi är med på båten. Vi välkomnar ambitiös klimatpolitik. Vi välkomnar de stora SDG-målen. Vi välkomnar skarpa mål för biologisk mångfald, luftföroreningar, färskvatten, klimat. För vi kan vara innovativa och framgångsrika inom den spelplanen. Den måste vara fastställd, men vi är med på båten. Och jag tror att definitivt att det svenska näringslivet är om möjligt i framkant även bland de internationella företagsledarna. Så det finns en situation här där det politiska ledarskapet måste förhöra för näringslivet att skarpa politiska beslut kommer välkomnas av näringslivet. Skarpa politiska beslut har stöd från oss medborgare. Och att det kan vara en fullständigt ovärderlig hjälp i det här läget. Och ett väldigt konkret exempel på det avslutningsvis är det som Johanna refererade till tidigare. Att vi har en regering idag som faktiskt säger i riksdagen att Sverige ska bli ett av världens första fossilfria länder. Var kommer det här ifrån? Ja, det kommer faktiskt ifrån det enorma tryck som bara de senaste månaderna har lyfts fram med Supermiljöbloggen som frågar alla politiska ledare om ni ställer ni upp på att Sverige ska kunna vara det globala exemplet för framgång. Visa att en fossilfri nation kan vara världens bästa strategi för jobb, tillväxt och bra välfärd.
Och så puttrar det här upp i systemet tack vare att det är lokalpolitiker och entreprenörer, det är företagsledare och det är miljörörelser. Och alla engagerar sig så mycket, så på bara några månader så når det ända upp i regeringskansliet och vi får väldigt snabb operationell verkstad. Det är klart att det beror på att 2015 är 2015. Det är liksom en sån unik chans vi har nu. Och politikerna känner det. Det nu gäller att visa framfötterna. Sverige visar verkligen framfötterna. Det var med stolthet att se Stefan Löfven ta initiativ och skapa en frontgrupp tillsammans med Dilma Rousseff och Angela Merkel och andra politiska ledare. Och sen, Sverige tar nu ett initiativ med en fast track grupp på 8-10 länder för att starta implementeringen av SDG-målen. Sverige är tillbaka på den globala banan efter 10 år av tystnad, får man säga. Så det är enormt spännande läge för oss här i Sverige också i det här läget. Så att det här mötet är otroligt viktigt ur den aspekten också. Jag stannar där. Tack! Vill du sätta dig ner? Ja. Inte allt för länge dock. Jag är inte bekväm. Mm. Nej, men självklart. Men jag tänker det låter både så alarmerande och hotfullt. Du är lite av en pessimist, optimist personlighet. Men du pratar också om att medborgarna måste visa politikerna att vi stödjer skarpa beslut. Och så pratar du om att det är en revolution, det är ett nytt system som ska komma till Sverige. Men på vilket sätt, alltså jag menar, hur ska man fungera som en gräsrotsrörelse för miljö? Alltså hur kan medborgarna stödja skarpa politiska beslut? Hur går vi in till väga? Alltså till att börja med, och där tycker jag att Naturskyddsföreningen har varit fantastisk att liksom börja med att slå allianser med andra aktörer. Mm. Jag tror det är väldigt viktigt att miljörörelsen inte är miljörörelse och jobba lite grann. För att det är fantastiskt med miljörörelsen. Jag stöttar den helhjärtat. Men den skickar en annan signal. Den skickar en gammal signal att det är miljön. Och ska vi skydda miljön. Utan jag tror att vad ni gör idag. Att hålla händerna med företagsledare. Med forskare. Med kulturpersonligheter. Och visa att det här är en samhällsomvandling. Mm. Och sen kommunicera det. Kommunicera det överallt. Så nu tror jag det bara handlar om. Det handlar om liksom kulsprutemetoden. Ni vet, bara spruta ut så mycket tryck som det någonsin går. Så att journalister verkligen känner att jösses, vilken fart det är på de här frågorna. Så jag tror att det är läget just nu. Det är en metafor om vallhunden. Fast man sitter själva, man kan samla flockar och tycka lika. Och det är det som säger att man får fram ett antal överraskande allianser. Vi är politikerna sist i den här rörelsen. Men typ jobba intersektionellt. Att miljörörelsen faller på sitt eget begrepp som en miljörörelse. Fast det är en social rörelse som bör verka för andra, med andra funktioner i samhället som verkar för jämställdhet och jämlikhet. Och... Exakt. Jag har en fundering som du också var inne på som jag tycker är så intressant. Paradoxen med den här enorma hotbilden som är allt mer helt klockren. Och ingen, alltså förnekarna är ju ganska få ändå, trots allt. Och så det här liksom att vi har egentligen hjärnspöken, alltså kan du lyfta upp den här mytbildningen, vi är ju tydligen mer rädda för klimatåtgärden än klimatförändringen, eftersom så passiva. Och kan vi så här få ner den här rädslan för klimatåtgärderna, kan vi få bort myterna som gör att det kan liksom förlösa oss till handling. Men du ser att vi som punkterar myt för myt nu i världssamfundet där du åker runt och hör olika debattörer, är det nya världsbilder, nya vittnesbörd som dyker upp? Ja, det är ju verkligen det. Och det är svårt att hänga med. Och man märker att även tunga ledare inte riktigt hänger med i svängarna. Jag ska ta ett sånt exempel. Men det är ju alldeles uppenbart exempelvis att den gamla myten... Alltså oljebolagens sätt att gå in i Köpenhamn var ju som följer... Jo, vi litar på forskningen. Och vi tycker att klimatfrågan är viktig. Men våra modeller visar att världen kommer behöva ha billig fossil energi de kommande 30 åren. För att vi ska ta ansvar fattiga människors möjlighet till utveckling. Så vi vill inte hålla på och förstöra klimatet, men vi tar vårt ansvar och leverera billig olja. Självklart. Absolut. Idag är den myten ihjälslagen. Den gäller inte längre. Bästa sättet att radera fattigdom i afrikanska byar är inte längre ett centralt kolkraftverk någonstans inom huvudstad, utan det är decentraliserad off-grid solpanelsteknologi tack vare att Kina idag utvecklar teknologin så snabbt att den är effektiv och konkurrenskraftig kostnadsmässigt. Vi har världens fjärde största ekonomi i Tyskland som genom sitt energivände ju idag har dagar där man levererar 25, 30, 40% av elen från vind och sol och inte från
två, tre oligopola energileverantörer, utan från över 2 miljoner småskaliga entreprenörer som ligger och levererar in i nätet. Vi har, jag hörde precis bara förra veckan här, en otroligt viktig berättelse. Men alla är överens, det skulle jag ha sagt tidigare, att det räcker inte bara med politiska beslut, utan vi måste ha styrmedel. Vilket jag lärde från dig på Uppsala för några, många här år sedan. Och det är ingen tvekan om att det kanske med skarpa styrmedel är ett pris på kol, som i Sverige har haft sedan 1990. Men det får vi inte till. Trots att alla säger att vi är överens om det, så går det inte rent politiskt. Men då visar det sig att vi har stora företag som nu väljer att själva helt unisont internalisera pris på kol. Idag finns det 400 bolag i världen som tillämpar ett pris på kol på mellan 30 och 50 US-dollar per ton koldioxid. Till Paris kommer vi ha 1100 företag. Och ni vet vad som händer då? Det är att de bryr sig inte om politiken. De bestämmer sig för att belasta fossila investeringar med ett pris på kol, vilket straffar ut dem. Precis lika effektivt som ett riktigt pris på kol. Okej, så visst, medborgarna kan tänka på det när de investerar i fonder, att de ska vara hållbara, etc. Alltså man kan sätta press på företag, alltså så här, det här är mitt beslut som är medborgare, jag investerar i den och den fonden, och kan på det sättet verka politiskt, liksom, i och med att de företagen i sin relation till politikerna då är andra val. Men jag tänker då, till exempel om man ser till, alltså, hur skapar man medvetna val? Alltså, är det ekologiska bananer som gäller, eller på vilket sätt kan jag verka politiskt? Mm. Ja, där tycker jag vi har ett dilemma, och det innebär att jag tror att vi ska agera på två fronter. Å ena sidan så ska vi bejaka det du säger, att medvetna val, ekologiska bananer eller hållbara livsmedel, hållbara lösningar för både drivmedel och transporter och mera tåg och så vidare. Det är viktigt. Men vi vet ju av erfarenhet att det kommer aldrig penetrera mer än kanske 10-15% av befolkningen. Och nu måste vi få alla med på båten. Och det innebär att vi måste också agera på den andra banhalvan, nämligen att alla indifferenta människor måste göra automatiskt hållbara val. Och då måste det bli billigare att göra rätt och dyrare att göra fel. Alltså idag har vi den här liksom lite upp- och nedvända ekonomiska bilden. Jag är intresserad av att se hur du ser på det, Svante. Alltså att vi på något sätt ska vara, det ska finnas en betalningsvilja att betala lite mer för hållbarhet. Det är tusan så mycket dyrare att ta tåget ner till Europa och flyget. Det måste bli precis tvärtom. Va? Därför måste vi straffa ohållbar konsumtion och produktion. Vilket gör att vi kanske inte behöver ha de här, alltså, lite hårt draget. Alltså det här med kunskapskampanjer och medvetandegör. Det ska inte vara så viktigt. Det ska vara så mycket mer attraktivt och så mycket lättare att vara hållbar att vi per automatik är hållbara. Alldeles oavsett om du har läst eller lyssnat på sommarprogram eller gjort. Ja, men det är problemet. Det finns för mycket valmöjligheter. Alltså så här, utbudet är så stort. Och det är som typ när George Bush sa under sin presidenttid att han inte ville att klimatfrågan skulle stå i vägen för den amerikanska livsstilen. Alltså det är lite så att folk tänker så här, ja men ni kan ju ägna er åt klimatfrågan, men jag vill fortsätta leva jetset. Mm. Och du vet, och den där spökar ju fortfarande, men det jag försöker betona här, att den myten håller på att dö. Mm. Och den håller på att dö även bland de som proklamerade den från början. Och den håller på att dö av följande skäl. Det är så uppenbart att lösa klimatfrågan är det mer teknologiskt attraktiva, det hälsomässigt mer attraktiva, det ekonomiskt mer attraktiva. Alltså en Tesla-framtid är roligare än kolgruva. Mm. Och det är så uppenbart att det är så. Alltså det är mera, det är så att den här liksom, den coola, teknologiskt avancerade framtiden ligger i den hållbara framtiden. Det finns liksom, man kan till och med hårdare och säga, det finns liksom ingen framtid som är hållbar. Vi kan inte leverera ett gott liv för 10 miljarder människor på den här gamla American lifestyle is not up for negotiation stilen, den kommer inte leverera. Så att det är så otroligt intressant idag att vi har gått ifrån att det handlar om att försaka för miljön till att nu använda miljön som verktyget för framgång. Och det tycker jag är intressant, va? Det är, ja. För att lägga in en fråga där, så jag tycker vi har ju klimathuset här, och vi kommer ju också, som du har inne på, att få ett avtal i Paris sannolikt. Det har varit för svagt, det har kommit till 2 grader. Och frågan är, hur glad ska man vara? Alltså, vad är smärtgränsen för ett dåligt avtal? Egentligen borde det vara ett avtal för 2 grader. Och vi leker ju med också det som Obama pratar om, tipping points på andra områden. Alltså avtalet är ju inte allt, det finns ju många andra goda krafter. Och vi leker med klimathustanken, att liksom, Parisavtalet är golvet, väggar och tak gör andra aktörer.
Hur ser du på den bilden och framförallt hur kass får det vara? Och det är trots allt att säga att det är en framgång. Alltså finns det någon slags bottom line på avtalet i Paris? Det gör det förstås, och som du väl vet så tillhörde jag ju de här die hard aktörerna som menar att vi behöver inget mindre än ett juridiskt bindande klimatavtal som binder alla under en tvågraderskurva. Och det är klart, det är liksom det är drömutfallet, och det kommer vi inte få. Men jag tycker ju idag, jag har faktiskt ändrat uppfattning där, vad liksom det optimala får inte bli det bästas fiende. Och då blir frågan, vad är liksom bortom här för Paris? Och då tror jag att vi ska absolut kämpa allt vi kan ända i kaklet för att få frivilliga löften från alla världens länder som ligger inom en tvågradersbudget. Och då blir frågan, kommer vi klara det? Jag tror inte riktigt det, va? Och då blir frågan, kommer vi kunna proklamera Paris som en framgång ändå? Vilka är kriterierna för det? Och då tror jag att kriterierna, nu spekulerar bara. Mm. Kör. Allt spelas in, va? Jag är rätt. Om det är någon som spekulerar så är det du. Ja. Nej, det är snart tvärtom. Han är forskare, han får spekulera. Det är exakt. Vadå, Hans Rosling är det hela tiden? Han forskar. Ja, precis. Det är okej. Jag älskar Hans Rosling. Jag med. Jag med. Alla tack till dig. Alla, tycker lika här. Okay. Nej, men alltså, det första är att det är fantastiskt, och det vet vi redan att vi kommer lyckas med, att vi bryter sönder Annex 2-logiken. Det vill säga att alla länder sitter i samma båt och alla länder har samma ansvar. Förstås på olika takt. Va? Brasilien lämnade in sitt löfte igår. 37% absolut utsläppsminskning för 2030 jämfört med 2005. Tittar man på de siffrorna så baskar man om de inte är mer ambitiösa än EUs löfte och USAs löfte. Det här är otroligt viktigt, och det är ju ett kriterium för framgång. Att vi har alla länder i världen som verkligen förpliktar sig att gå med slutsparande. Det andra är då, hur långt från 2 grader måste vi nå? Och då tror jag rent spekulativt att det kanske inte behöver vara så långt över 50%. Alltså nu är vi någonstans på 30%. Men säg att vi når till 60-70% av 2 grader, då har vi så ambitiösa planer att länder i världen ligger på 30-40% utsläppsminskning till 2030. De ligger på 70-80% till 2050. Och då har vi äntligen tippat från det här skruva lite på marginalen-politiken till hoppsan. Här måste vi ta stora beslut och göra stora infrastrukturförändringar och stora energieffektiviseringar och faktiskt rätt så mycket styrmedel på bordet också. Så det kanske är så att, och eftersom vi vet med säkerhet att näringslivet är på, vi vet med säkerhet att lösningarna kommer vara mer attraktiva, de kommer vara hälsomässigt mer gångbara. Så att när bollen väl börjar rulla så kanske vi överträffar våra mål. Eller jag tror att till och med det är väldigt sannolikt att överträffa våra mål. Så det finns någon tipping point där, va? Och det måste vi börja fundera allvarligt på. Vad ska den lägga sig för att vi ska kunna stämpla Paris med framgång? Sen slutligen då, slutkriteriet då. Eftersom vi har den här frivillighetsmodellen som har det positiva i sig att vi kan då revidera, vilket är bra. Alltså vi kan återkomma om ett par år och toppa upp. Men det måste ju följas av absolut superskarp rapportering, verifiering och monitoring. Va? Det måste ju gå att straffa de som inte uppfyller sina mål. Vi måste ha någon sorts shame and blame-struktur som på något sätt måste etableras. Och den är ju svår idag. För att det är det samma logik, tänker jag, för folk som deprimerar, kan man säga, ta en dag i sänder. De här har ju inte fått insikt än, som är så fega. Så det är kanske bra med korta tidsbeslut som man kan skruva åt strängarna hela tiden. För de har inte fantasi nog att ta tuffa beslut just nu. Men så kan det vara, definitivt. Men kom ihåg också att någonting som inte som kan överraska oss, det är ju, tänk om vi har Sverige gång 20. Det vill säga 20 länder i världen som bestämmer sig för att vara fossilfria 2030-2040. Och så visar det sig att det där är jättesvårt, jätteutmanande, men att det verkligen levererar. Och att det börjar bli green race i världen, att jäklar, det här vill vi ju inte halka efter. Här tycks det ju vara så att det här skapar en hel del jobb, och det verkar ju säkra en spännande ekonomisk. Man lägger ner förhandlingar, det är ju bördefördelningsfilosofin där. Om det är... Ja visst, om vi nu talar om istället att det handlar om att konkurrera om möjligheter istället för att fördela bördor, då blir det en kapplöpning. Och det, alltså jag tror att vi har väldigt goda chanser för kapplöpning. Såg ni pressmeddelandet från Shell i förrgår? Helt otroligt, va? Shell lämnar Arktis. Stranded asset, $3 miljarder. 3 miljarder. Tack! Alltså det här är enormt intressant. Att börja från Vattenfall till Shell.
där liksom man börjar backa ur den här dinosaurielogiken, att framtiden skulle ligga i de gamla, gamla fossila energikällorna. Det är ju rätt kul att det är Storbritannien som startade hela den här resan, som i sitt peak hade 2000 kolgruvor, för några månader sedan stängde ner sin näst sista gruva, och den sista där var ett museum. Men då får vi hoppas att, ja verkligen, och vi hoppas att Sverige kan agera som att det framgångsland det är även under klimatmötet. Tack så mycket. Tack för att du var. Tack för att Café Panorama och ventilera era tankar hos The Good Tribe. Och vi ses här igen 11.15, och under tiden så hinner ni klämma in ett samtal på ekoteket, Staying Within the Global Carbon Budget, eller testa på dataspelet Future Happiness Challenge på plattan scenen längst ner i huset. Eller så kan ni gå och smaka lite på food truck. Så 11.15 fortsätter vi här om ett samtal om Sverige och klimatfrågan. Och så vill jag att det ska hashtagga klimatvaxa. Twittra ut så de här nyheterna sprider sig runt om i hela världen. Ta selfies. Welcome back. Hejdå.